Här var det lite is. Ja, men det fläckar bara. Här har du. Oj, oj, oj. Ja, fint. Här var balkong. Bara vi här. Men nu har vi inga... Ska vi backa så vi har ut mot havet nu då? Det gör vi, va? Ja, det kan vi göra. Nu är det så mörkt. Men här är så jäkla fint på sommaren. Alltså. Det är otroligt vackert här då. Det är någonting här. Står det spikrakt, får jag en känsla. Jag tror det, va? Ja. Nu går ju värmen på gasol så nu blir det bra sprutt i ledningen här. Nu blir det varmt som fasen. Och så blir det varmt i hela bilen för värmeslingorna går ju ända fram i fören. Man hittar ju nya grejer och man läser nytt hela tiden. Jag fick ju se nu, det har jag inte sett tidigare, att det fanns ett luftutblås vid insteget när man går in i bilen och ska köra iväg. Där satt det ett luftblås som man kunde öppna och stänga och ändra ventilen så här hur man vill ha det. Det har jag inte sett tidigare. Vilket innebär att när vi kör nu så kommer det upp värme. Annars så har det en tendens ibland på husbilar att bli lite kallt på vänstersidan för dörren är kall. Då har man gjort det så smart så det sprutar ut värme där vid dörren och så kommer det upp gott varmt där. Så det blir inte kallt på vänstersidan av kroppen. En liten knullnalle på golvet. Ja, det är min lilla knullnalle. Det var min pappa. Ja, jag vet det till dig. Är du färdig med de här nu? Nu sitter de i varsin flutt. Ska du ha ett litet bubbelglas? Ja. Jag har satt fast dem med magnet. Inte rosé, sen spelar det ingen roll då. Nej. Vino Spumante Galanti Rosé Extra Dry Italian. Det ska bli intressant att se vad det är för färg. Åka nu för fan så jag får smaka också. Ja, den var syrlig. Syrlig, vi drog i möljiporna. Ja, då har du den framför dig nu. Sen får du ingen förrän imorgon. Adventskalender. Nummer 2. Ska vi se vad det är. Jag vet inte vad det är. The Bear. Eller The Bear. Björnen. Den har jag druckit förut. Men den är god, va? Men den du fick igår hade du inte druckit förut. Nej, den kände jag inte igen. Det förstår jag att det måste komma någon som jag inte har druckit. Eller som jag har druckit. Ja, ja, det kommer det göra. So first things first, we're gonna get everything prepped up. I think. Hopefully, and just do a little bit of veggie chopping off the bat. Take our corn, shuck that. I think that's what you call it, shucking corn. We're gonna be set over here on our eating plate. Thoroughly through, get that fire turned up, but now we can. Kolla vad gott det ser ut. Maybe not Som our ett svar shrimp, på. corn. Vitlökssmör. Everything is getting a healthy layer of butter Hälften layer. all over it. Reserve some of that for dipping. And then I wish they had it out here on the West Coast, but they do not. Old Bay, it's the best seasoning for crabs, in my opinion. It's not just because I'm coming from the East Coast. It is by far the best seasoning, but we'll just use this Cajun seasoning. It's a little spicy, so I'm not going to use a lot. Use some of that on the crabs. Top everything off with a little more fresh parsley. Jag älskar skaldjur.
Vad gott det var. Vad var kaffet då? Gott. Kaffet var gott. Vi ska se var vi ska lägga våra basflaskor. Jag har börjat organisera lite grann här, men det är inte helt färdigt på de här, kan jag säga. Det tar tid innan man har liksom fått till lastutrymmet som man vill ha det. Här är ju meningen att det ska stå 2 cyklar sen. Längst bak här, tror jag. Och så här har jag fått plats med en hel del grejer här bakom faktiskt. Så att det är bara att dra fram de här och så ligger det... Här lyckades jag få in lådor där bakom. Passar perfekt däremellan. Och så kabelvinden där också. Passar perfekt där om man behöver förlänga elkabeln. Fantastiskt trevlig ställplats måste jag säga. Här bakom den sina röda stugan där verkar det finnas toatumning, så jag ska faktiskt gå och tumma toan, och det finns vattenpåfyllning och det finns tumning för gråvatten också i marken då. En stort galler man kör fram och tömmer gråvatten, så att det är jättefint här. Här måste vara knökfullt med husbilar på sommaren alltså, det kan ju inte ligga bättre. Så att det här stället kan vi varmt rekommendera för er som är ute och åker husbil både på vintern och på sommaren. Jädrar vad jag fryser om fingrarna nu, det är 0 grader, kanske någon minus. Dock, om man kommer på vintern som vi gör nu, då är det ganska branta backar, alltså inte jättebrant, men om det är is då är det ändå tillräckligt brant, så att då gäller det att ha utrustning för det. Nu är det ingen is, ingenting här, så att nu funkar det. Men hade det varit snö och halt så kanske man får, för det är som en ganska skarp kurva när man ska ut där, så man får inte jättemycket fart när man ska ut härifrån. Och här har vi Frankie, står och väntar på att vi ska packa ihop oss, och vi ska åka tillbaka till gasolfyllarna nu där vi var igår. Men vi tänkte att vi kan lika gärna fylla upp så att vi har fullt igen nu när vi åker. Sen så kommer vi fylla på igen när vi åker söderut, troligtvis i Gävle då. Men nu är vi bara några kilometer från Hudiksvall, så att vi åker tillbaka dit, fyller upp, och sen så ska vi åka ner till en plats som heter Långvindsbruk. Ett jättetrevligt ställe. De har dels en ställplats och sen så finns det vid vattnet man kan säga en parkering där man kan stå under förutsättning att det inte är fullt med snö och oskottat och så. Men nu är det ju ingen snö, allting har regnat bort och så har det fryst på lite grann. Så vi tänkte vi ger det en chans, åker dit och testar och frikampa i natt då. Göra av med lite gasol och lite ström och så, se hur det funkar. En sak som jag har lagt märke till som skiljer sig lite grann från hubben när vi åkte omkring, det är att i hubben så hade jag lösa lampor så här, som jag hade bytt glödlampa till LED-ljus då. Och de var max 3 watt tror jag varje lampa. Du kunde ju dra på varenda lampa i hubben och det var knappt någon strömåtgång överhuvudtaget. Väldigt, väldigt lite. Jag kommer inte ihåg i ampere exakt hur mycket det var, men det var inte så mycket när man drog upp på ljuset. På moderna bilar idag så är det LED-lister. Och det är långa LED-lister och det är flera stycken plus vanliga lampor. Det drar jättemycket ström jämfört med vad det gjorde tidigare. Så att det får man faktiskt hålla koll på. Det är bättre att ha lite sån här mysbelysning med batterilampor och lite sånt där. Och så kanske ha någon eller några lampor tända. Då drar det inte så mycket ström. Men annars är det inga problem att dra ut 3-4 ampere i timmen med LED-lister och sånt tänt. Och det är en jädra massa ljus i nya moderna bilar. Så att det gäller att hålla koll på sin ampermätare där och se vad det drar. Om man nu gillar att ha väldigt, väldigt ljust och upptänt. Men jag tycker det är mysigt med, faktum är att det är mysigt med de här batterilamporna och det. Det är klart man får ingen värme av det som med vanliga stearinljus, men det känns som att det är bättre. Väldigt trevligt faktiskt. Men nu ska jag ta in kabeln, den är lite smutsig.
Så jag får ta och torka av den. Den rullar ju in sig själv den här kabeln. Så att det är ju som en trumma där inne på insidan. Så man drar i den och så åker den in av sig själv och så lindar upp sig på en trumma. Så det är ganska käckt faktiskt. Jag tror det är 20 eller 25 meter. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Kameran och så ser man husbilen i en bild där. Så du ser precis vad som är runt hela husbilen. Och så har man backkameran. Den kameran kan man ändra om man vill ha sidokamera höger, vänster, fram eller back då. Fast det känns mest logiskt att ha det bak. Och så som Carola sa, spegelbilden är ju fantastisk med havet där bak. Det här har jag aldrig öppnat. Ja. Det här har jag aldrig öppnat. Här kan man ju lägga grejer. Ja. Jag lägger en sån här matta i botten så att det hasar runt. Ja. Här har jag glasögon på längden och tvären. 3 stycken. Pennor kan vi lägga där. Det är käckt här nere. Där kan man ta med grovvatten och toa och tanka vatten när det väl är säsong. Det kunde man tömma bara. Nu kunde man tömma grovvatten och toalett tömde jag. Men det gick ju inte att spola toaletten. Nej. Nu har jag bara pinkat igen några gånger. Nu ser vi hur det ser ut. Det såg vi inte igår. Då var det kölsvart. Men lite skit i rutan. Vad fint. Jag undrar vad själva gården är. Den måste leva längre upp, va? Ja, det verkar så. Tack för besöket, stod det på en skylt. Riktigt fint i alla fall. Här är ju lite lerigt, eller vad man ska säga, grus. Så bilen är ju så smutsig på utsidan nu. Fan, vi får spola av den när vi kommer Hur hem. många grader är det? 4. Vi skulle kunna spola av den kanske om det fortfarande är varmt. Då. Ja, det gör vi. Fan, vi ställer inte tillbaka den så här. Här är ju is på gatan. Här har inte solen kommit åt, vet du. Och det är såklart lite lurigt, men det är grus på också. Hur mycket diesel har vi då? Vi har 25 mil kan vi åka. Här har de kapat bra där. Och det här var så isigt. Nej, vi har åkt förbi det nu. Du satt ju... Men det var ju längre. Nej, det var inte det. Då var det inte så farligt här. Det var en sträcka där det var ren is med grus på. Det har varit ett fint garage. Ja, det. Men det var inte så man fick in en husbil, tror jag inte. Men alla har inte husbilar. Det var 3 garage. Jag satt en mössa på en sten. Fan vad snorig jag känner mig hela tiden. Här tror jag. Var den här utsikten vi pratade om igår. Possible Ice on Road står det på. Du har lite dåligt med fart. Jag ska kolla så jag stängt alla lådor. Man ser ju det härifrån i alla fall. Det syns som man är nygrävd över Ja, vägen. de har breddat vägen där. Just det. Kanske de ska bygga någonting här. Oj, vad den tomten låg där. stugan var risig. Däck de hade där. De ska bygga hus där, därför de var beredda. Nej, jag provade förut. Ja, nu har vi varit och tankat här på plåt och gasol i Hudiksvall. Och det gick ju inte på så mycket. 4,5 liter gick det på. Så det var vad vi gjorde slut på igår för att testa grejerna då. Så vi körde prioriterad gas och så el också. Men jag ville framförallt åka hit och tanka för att se att det inte läckte någonstans och så. Så vi kollade tillsammans, han och jag han som tankade och så jag då med. Gick igenom det och det verkar tätt och fint nu så att inga konstigheter. Så nu ska vi åka till Långvinds bruk.
destination at 13:36. Ska ta och slå in det. Där har ni plåt och gasol. Vill du ha? Ja, tack. Åh, vad kall den var. Så jag borstar tänderna så det smakar konstigt. Iskall mandarin alltså. Då ska man inte ha sådana tänder som jag har. Det här är vägen ner till Långvindsbruk. Fantastiskt fin väg, speciellt på sommaren alltså när träden är gröna. Det är helt otroligt fin väg. Och grusig vägen var det. Det var väl sand där? Då vill man inte ha stenskott, är det det du tänker på? Precis det jag tänkte. På jätterutan. Här är det isigt. Man ser när solen inte tar. Där är is. Då blir det is, ja. Rena isgatan. Det var en rejäl traktor och ett rejält släp. På broarna då brukar det vara. Det ryker ovanför sjön där borta, ser du det? Är det en camping här också då? Det vet jag inte. Ja, det stod ju det. Elladdningsstationer, ja det var det du sa alltså. Det är en skylt där. Det lyser lite lampor på huset men det ser jävligt mörkt ut där inne alltså. Det står en skylt där ute. Jag ser inte om det står öppet eller är det parkeringar på andra sidan också eller? Jag vet inte. Jag tror det är det. Jag tror att se skylten. En konstig Stängt ställe. för säsong. Kolla här är bord och grejer uppe i skogen där, ser du det? Ja, det är säkert jättefint på sommaren. Ja. Lite skumt mitt i skogen. Men har vi åkt den här vägen? Jag känner inte igen det. Ja. Men vi kom väl inte från det här hållet då? Då Nej. kom vi nerifrån. Söderifrån. Han kanske är där inne och äter han. När jag sitter där. En Corvette hade han där. Välkomna, står det. Jag ska gå och kolla. Men det ser ju jättemörkt ut. Men jag Gå ska och gå kolla först innan jag sätter på mina skor. Ja. Och vill vi stå en till natt eller vad vi nu vill i Långvind. Då Då kan vi åka upp hit och äta. Ja, kan vi. För det är inte långt till... Jävlar, han ser vad han gör nu va? Ja. Ja men så gör vi då. Ja. Och det är trevligt, det var väldigt fint där inne. Du får väl ta en kaffe och en macka till lunch då. Ja. Du kan äta upp den där Vi har knäckebröd. saffranskakan du. Ja, det vill jag göra. Den var inte stor såg jag, men det räcker. den blir naggande god. Ja, så, det är ju en bit. Alice, lite. Och så ska vi ha lite espressokaffe också. Det är stängt, grabben. Han vet då det. Han stod ju vid en villa här borta. Kolabit oil. Ja, jag känner att det är När jag var ute och gick här nu så var det en ren isgata på asfalten. Så att här är inte salta kan jag säga. Så det får man gärna tänka på då. Men Frankie Boy har ju bra däck. Ingen trafik heller, det är skönt. Ja, det är jäkligt skönt. Man slipper kännas i vägen hela tiden. Nu har vi inte så långt kvar, 12 kilometer. Det är 2-3-tiden så... Klockan är 22 nu. Ja, klockan är 22. Och det är, snart så är solen nere. Det är ju nästan så att man inte ser solen. Det är precis så att vi har sett solen idag. Över trädtopparna. Den här vägen som var så jävla fin på sommaren. Ja, fantastiskt. Mm. Ja, nu har vi kommit in i Långvind här och Här på är vänster hand längre ner så kommer det en ställplats. En liten bit kvar är det. Det här är så jäkla fint på sommaren alltså. Det är otroligt vackert här och det är vackert nu också i och för sig. Så nästan ut som de har borstat vägen från alla löven. Ja, det är helt rent på vägen. Muren är så jäkla fin. Ja, den är vacker med den gröna mossan. Så jäkla fina träd. Vad mossiga de var.
Det stora huset som ligger på höger sida bort igenom här, den här gården, den är också fantastiskt vacker. Vi tror att det är någon typ hotell eller någonting sånt där. En kursgård. Kursgård, ja. Then you have reached your destination. Och på vänster sida här bakom det vita kapellet så är det en ställplats. Och en jättefin julgran där nere med. Det här är ju gammalt järnbruk det här egentligen. There left. Then you have reached your destination. Här inne är ställplatsen. Och här är det vita huset i duschar och sånt där. Här är folk ute och promenerar. Här är Café Bränneriet. Det var en som gungar fram. Undrar vad de skulle. Ja. Kolla Stod om en grill på backen. jag såg. Ska de kolla om det är öppet där kanske? Här är Bruksmuseet. Rum är 990 kronor. Malmkajen ligger där borta. Nu hinner vi gå en liten promenad innan det blir mörkt då. Ja. Alldeles strax när vi kommer förbi de här gamla, vad heter det, förråden är det väl, eller vad är det kallas för nu? Ja, Hebränt, nej. Här är gamla hus och lokaler här. Från bruket. Här finns tavlor och grejer som talar om allting också. Vad står det en plåtis där? Nej, det var en personbil här nere. Ja, det är så jäkla fint när man kommer fram ner mot vattnet här. Otroligt fint alltså. Hoppas att de inte har satt upp skyltar nu att det är förbjudet att stå här. Och vi brukar stå på vänster sida här nere. Köra runt och ställa oss efter Ja, längsen. jag kör ner vid den bilen och så vänder upp och ställer mig. De har flyttat på parkbänken eller bänkarna. Det är lite is på mitten här. Ja, det ligger lite is där borta. Ja, här menar du? Ja, i vattnet är med. Ja, det är inte så mycket. I havet. Nästan så jag kunde tagit ut gasolspisen och dratt på kycklingen på bordet. Men nu lutar vi ju lite dumt alltså. Eller? Luta lite däråt va? Däråt, ja. Så, välkomna till Långvindsbruk. En idyll vid kusten. Utan det snårde. Välkommen Långvinds natur- och kulturstig. Lämningar efter det gamla järnbruket. Café Bränneriet och här inne finns det toaletter. Om det är öppet vet jag inte. Hur verkar det? Den här muren är byggd på såna här slaggsten som de fick från järnbruket. Nej, den är här.
Det är nog så. Skulle kunna vara så dippad. Älskling, det heter inte ludder, det heter skum. Det där var väl lödder det. Hon är luddrig, eller hon. Ludder-Carola. Bättre än luder Carola. Ja, det kan jag hålla med om. Ja, fin promenad. Det är lite kallt nu. Eller ja, det är jätterått är det faktiskt. Så att nu blir det gott att försöka elda upp i husbilen här. Där nere står Frankie Boy. Och väntar på oss. Vad har vi ställt temperaturen på nu då? 21,5. Vad varmare behöver vi inte ha. Jag tror det igen där i taket så håller vi värmen lite bättre. Så. Kör vi på invertern. Ska vi se hur många ampere det är då? Ja. 105 ampere. 106 ampere. Det är jättemycket. Men det är ju för att det är en kaffemaskin. Men det fungerar ju. Ja, ja. Kör på slingan. Nu ska jag ha, vad heter det, saffranskladdkaka med lingongrädde till. Vad sned den då kommer. Och det är smarrigt, det kan jag lova er. Så fint! Ja, och så har jag ett ljus här bakom mig. Ja. Inte nog med att man sparar ström när man gör så här. Det är ju mycket mysigare än att ha de här jävla... Det här är fullt tillräckligt om man sitter så här. Varna. Olé!
En sån som jag har reagerat på i den här husbilen efter 4 nätter tror jag det är vi har sovit i bilen nu. Som man faktiskt funderar lite på innan man köper en sån här bil. Är det verkligen rätt att ha en säng som man sänker och höjer? Det känns som man sover i akten på en bil med långbäddar. Ungefär så. Det är ingen skillnad. Den är så stor den sängen. Både lång och bred och den går att sänka så pass långt ner. Så den är inte högre upp än en bil med långbäddar och stort lastutrymme. De är ofta så höga så att när jag sätter mig i den så tar huvudet i taket. Men det gör det inte på denna. Fantastiskt trevlig säng där fram och gott om utrymme. Och allting finns, taklampor och mysbelysning och USB-kontakt och 230 volts kontakt. Allting man kan tänka sig. Så det tycker jag är ett plus faktiskt i bilen. Ett stort plus. Tycker du också det? Och så har du ju sovit jättegott i natt. Ja, det har jag gjort. Jag har sovit jättegott i natt. Så att bara det. Nu har jag sovit jättegott i natt. Jag har inte sovit super... Nej, och på väg att ta din värktablett. Nej, det är ingen värktablett. Eller vad var det? Det är D-vitamin. Jaha. Nej, jag har sovit så jäkla gott i natt. Och gör man det en gång så vet man ju sen att det går faktiskt sova väldigt gott. Nu tidigt på morgonen så började det regna så det smattrade på taket. Det brukar inte jag tycka är så mysigt i och för sig. Men jag har sovit 7 timmar på sträck nästan. Inte riktigt men nästan. Nu kommer svanarna där nere i viken. Fasen vad fint det är. Det är så jäkla fint där alltså. Jättefin plats där. Det här är ju en plats, ett ställe där det är totalt kolsvart när det blir mörkt så att säga. Här finns inga lampor, ingenting. Så du har bara din belysning på husbilen eller pannlampan. Något annat är det inte. Men igår var det faktiskt fullmåne. Och helt plötsligt så såg jag i takluckan där framme vid sängen hur det lyste upp fast den var föredragen så såg jag att det lyste lite igenom. Och då öppnade jag den och då såg jag att det var fullmåne. Så att då ser man ju lite mer. Men annars är det kolsvart här. Längre upp där det gamla järnbruket och där finns det massa lampor och så. Och där finns det ju även en ställplats om man behöver el. Men vi är lite osäkra på hur den var öppen eller inte nu. Jag tror att ställplatsen var öppen men... Ja, det finns toaletter och dusch där och det kan man nyttja även om man inte nyttjar ställplatsen. Men då kostar dusch 60 kronor och toalett 20 kronor. Och sen står man ju på gräs där så den är väldigt mjuk när det är så. Ja, lite osäker. Det är lite liksom gräs. Det är en grusgång i mitten och så kör man ut på gräs. Så att det känns som att det kan vara lite halvskumt nu när det är så här blött. Vi snålade inte på ström överhuvudtaget igår och se hur det fungerar när man frikampar så här. Jag jobbade med datorn i 2,5 timme och datorn drar jättemycket. Den drar nästan 10 ampere i timmen ungefär, mellan 8 och 10 ampere. Så det gick 20-25 ampere bara när jag jobbade med datorn. Sen så tittade vi på en långfilm på den stora tvn här och det går ju på inverter och den drog också mycket ström. Sen så gjorde vi kaffe med espressobrygga. Ja, och hela den här biten. Sen så går ju kylskåpet går ju på gasol nu då. Och så är det lamporna då. Men vi har ju inte mycket lampor tänt på kvällen. För vi har ju så mycket mysbelysning och då behöver man inte ha lampor tänt. Men det är 63% kvar i litiumbatteriet vi har. Så vi har förbrukat rätt så mycket. Och så har jag en mätare här så jag kan se hur mycket gasol är kvar. Och gasol går det jättemycket. Och jag inbillar mig lite grann att den här aldepannan, den är, när den jobbar på så drar det mycket alltså. Men vi har 60% kvar på den flaskan som vi satte på när vi kom hit igår. Så det har gått 40% gasol sen igår eftermiddag till nu då. Det är mycket. Det är ganska mycket. Och då är det ändå på nollan ungefär ute så att det är inte jättekallt. Och sen så kan man ju tänka sig den här bilen är 7 meter lite drygt. En bil som är 8 meter eller 8,5 meter om du ska värma upp den med gasol så går det mycket, mycket mer gasol. Så det får man ta med i beräkningen om man inte står på el på vintern då. Det går inte att frikampa speciellt länge utan att man måste köpa ny gasol. Vad är det här för bra kanal? Popmusik.
ju skorstenen upp i skyn där. Men bakom trädet. Den sticker långt upp. Ja, det vill man inte in och äta heller då, så det är jävla märkligt. Men jag blir förbannad för man kan ju inte ha skylten ute när man har stängt. Då får man, det är det första man får göra. Man får ta bort skylten då. Nu har Carola hittat någonting ute i skogen, så vi är faktiskt på väg ut i skogen. Nej, det känns inte bra. Du måste ju köra framåt. Kan du lägga från den jävla kameran?